En kombination av frusen yoghurt och frukter har bästa kvalitet. Både gott och nyttigt, vilken upplevelse. Hey honey, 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 come. Till frukost eller lunch om du ser med mina vänner. Perfekt efter gymmet, kombinera som du känner. Hey honey, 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 come. Det är som solen börjar skina när jag har det i min hand. Smaken att ta mig till ett annat land. Hey honey, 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 come.